Ellen Jobbeck heter jag, kommer från Tele2 och jag ska berätta lite grann om lite historik om och vilka erfarenheter som vi sprang på när vi gjorde vårt IPv6-införande på Tele2. Och jag säger gjorde här, det är ju en sanning med modifikation. Vi i Tele2 är en hyfsat stor operatör, vi har ganska mycket tjänster. Vi pysslar med mobiltelefoni, vi pysslar med kabel-tv, vi pysslar med fast telefoni, vi pysslar med vanligt internet. Och allting går inte över IPv6 idag. Men en hel del grejer är faktiskt färdiga och det är det jag kommer att prata om här. Ovanpå hela den här biten med att vara en operatör så är vi ett vanligt företag också. Precis som de flesta av er som sitter här med en IT-avdelning med Windows-servrar och med brandväggar för internt och hela den biten. Det kommer jag heller inte att beröra, utan det är på nätsidan för vårt produktionsnät som jag kommer att prata om. Det nätet som vi har slagit på IPv6 i, vi är ju en europeisk operatör. Vi finns i Sverige, vi finns i stora delar av Europa och lite sladdar över till USA. Det här är det backbone-nätet som vi använder för att producera idag i princip alla tjänsterna. Vi kör vår mobiltelefoni över IP över det här nätet. Vi kör vår fast telefoni över IP över det här nätet. Vi kör kabel-tv över IP över det här nätet. Och givetvis så kör vi internet över det här nätet. Lite historia då vad gäller IPv6. Så någon gång vid 1999-ish så började vi att titta på det här med IPv6 och leka lite med Sixbone. Och de speciella Sixbone-adresserna som var på den tiden. Vi hade en /32a. Vi lekte med det lite i labb. Och klämde och kände på det lite grann. Vi hade några utav våra kunder som var intresserade av att också leka. Och som hade tunnlar som gick till vårt Sixbone-nät. Men det var väldigt lite produktion. Det var väldigt få människor i hela organisationen. De har räknat från kundtjänst och NOC och övervakning och något. Som ens visste liksom någonting om IPv6, utan det var väldigt mycket glada hackers på företag och hos oss som höll på med det. 2000 sen så fick vi vårt första, eller skaffade vi oss vårt första riktiga, om man så säger, IPv6-prefix. En /32a, och vi började sen från 2000 och framåt att göra fortfarande på ganska mycket labbstadie. Men göra ett overlay-nät där vi tunnlade IPv6 över det IPv4-backbonet med separata routrar i labbet och på en del sajter och även tunnlar ut till kund. Någon gång vid egentligen slutet 2007, början 2008 så kom vi fram till att nu börjar det här bli allvar och ska vi lyckas någon gång göra IPv6 då måste vi börja på backbone-sidan och se till att vi har ett produktionsklart IPv6-nät. Vi måste ta en riktig funderare på hur vi ska göra med adresserna. Hur vi ska kunna dela ut det här till alla kunder oavsett om det är mobilt bredband eller om det är ADSL eller om det är företagslösningar eller vad det nu är för någonting. Och vi satt och räknade lite och kom fram till att den här /32an kommer inte att räcka för vår verksamhet. Utan då kommer vi successivt att behöva söka mer och mer nät. Vi ville ha en adressplan som var flexibel och som vi kunde växa i och kunde ha koll på skala, routingtabell och dylikt. Så vi gjorde en ansökan på en /25 och lämnade tillbaka den /32 som vi hade fått till RIPE. Och nu har jag inte exakta datumet här, men det var någon gång under Q1 2008 så fick vi den /25, alltså 200800 som vi har idag. Och som alla våra egna tjänster och de kunderna som får adressen från vårat LIR ligger rotade i. Sen började vi trycka igång det här efter en hel del labbtester under Q1, Q2 och faktiskt dra igång native IPv6 över vårt befintliga backbone-nät. Vi kontaktade våra peering-partners och sa till dem vi har att vill ni köra IPv6 med oss och är vi redo att börja göra det här. Jag kommer att gå in lite mer i detalj på vad vi sprang på för problem på det här. Och sen i Q2, ganska precis egentligen för 3 år sedan mot vad vi står idag, så ansåg vi oss vara klara, för någon definition av klara med IPv6 i backbone. Det var då vi drog igång. Vi har ett antal publika 64 och 3D-reläer. Vi hade nåbarhet i alla poppar med IPv6 för ungefär 3 år sedan i backbone-nätet.
Den bästa erfarenheten som, och tipset jag kan ge, nu är det ju lite sent påtänkt här då, men det är ju att börja tidigt. Det, för det här är någonting som har tagit väldigt mycket tid att göra. Från före 2005 så började vi prata när vi gjorde upphandlingar utav hård- och mjukvara från våra leverantörer och började fråga om IPv6. Det var inga hårda skallkrav, men vi ställde i alla fall frågorna till leverantörerna. Hur har ni tänkt på IPv6? Hur funkar det här? Finns det med relevant stöd för olika delfunktioner och allting sådant? Och sen från 2005 så är det sagt att det ska vara ett skallkrav i alla upphandlingar. Nu har det i vissa fall ändå varit så att de olika delsystem som vi har handlat har fått göra undantag för det. För det har helt enkelt inte funnits på en hel del saker. Men det börjar bli vanligare och vanligare. Jag skulle säga att idag så har alla leverantörer som vi köper av stöd för IPv6 i någon form. Även om det i en del fall är lite väl sketchy. När vi började rulla ut det här så hade vi i princip bara routrar i backbone-nätet från Cisco. Deras 12 000-serie. Det är en router som har varit med ganska länge. De första de routrarna dök upp i Tele2s nät under slutet av 97. Och en del av de chassierna som dök upp i slutet av 97 rullar faktiskt fortfarande i nätet. Även om de sitter betydligt längre ut just nu. 12 000-serien hos Cisco har de linjekort eller interfacekort som sitter i den tillhör ett antal olika generationer som man kallar för engine. Och de här, från då man backar till 97, 98, 99, då egentligen de första tre, Engine 0, 1 och 2 kom, är i princip hårdvarubaserade. De gör allting för att det ska gå i den hastigheten, de svindlade hastigheterna som Engine 2 var upp till 2,5 gigabit per sekund på hela kortet, görs i kisel och i hårdvara. Och de hanterar inte IPv6 i hårdvara helt enkelt, utan de linjekorten kunde de med hjälp av CPUn som sitter på linjekorten med senare programvara köra IPv6. Men då sjunker prestandan på det till ungefär 400 megabit per sekund på hela linjekortet. Och det finns egentligen inget bra sätt att veta hur mycket IPv6-trafik man kör och inte heller vad som händer när du börjar skicka mer än 400 megabit per sekund på de här linjekorten. Så att det var i början när vi drog igång det här så hade vi en hel del linjekort från Engine 012 och sen Engine 4 som vi körde CPU-routing på. Och helt enkelt sa det att nej, det kommer nog inte vara så där jättemycket IPv6 här i början. Det här räcker för att få igång konnektivitet och testa och köra. Modernare linjekort till 12 000-serien, Engine 3 och Engine 5, det är 2,5-gigskort, det är 10-gigskort. De hanterar forwarding på IPv6 och det är de som klarar av då att köra 2,5 respektive 10 gigabit IPv6 på korten. Vi började ju då ganska tidigt med översyn och så flyttade vi runt våra kort i nätet så att vi på, minst på alla sträckor hade en väg där vi hade Engine 3 eller Engine 5-kort som kunde hantera IPv6, så det var de vi körde på. Och i takt då med att utrustningen har blivit för gammal och vi har varit tvungna att uppgradera och allting sådant så har vi helt enkelt fasat ut det här. Så vi har egentligen, kan man säga, det har inte varit någon sån här stor ställkostnad för att börja göra IPv6 i backbone. För att det här har vi haft med under så lång tid så att vi har kunnat titta på det och säga det att ja, nästa generation linjekort vi köper kommer att klara IPv6 och då drar vi igång det på den förbindelsen och så vidare. Så att istället för att om vi skulle sagt 2005 att nu ska vi byta hela backbone-nätet och det ska vara hårdvara IPv6 överallt, det hade varit väldigt, väldigt dyrt. Core-nätet som sagt var i dagsläget är lite andra routerfabrikat också. De 12 000 vi har kvar, de kör i princip uteslutande Engine 5 skulle jag säga i backbone-nätet. Vi har väl några Engine 4-kort kanske som snurrar kvar på några enstaka länkar. Men det finns en väg med hårdvarustöd för IPv6 överallt. Tittar vi på Ciscos plattform 7600, alltså switch-plattformen. Den använder vi för 64-reläer och de kör med SUP 720 och senare IPv6 i hårdvara. När det gäller kontrollplanet på vårt backbone-nät så kör vi som de flesta andra större internetoperatörer. Vi kör Integrated ISIS som internt routingprotokoll och vi kör BGP som externt routingprotokoll och det använder vi för IPv4.
och har hållit på ganska länge. Vi kan det ganska bra. Det är oerhört stabilt och fungerar väl. Så tanken var när vi skulle dra igång IPv6 på riktigt då 2008 att vi skulle köra Integrated ISIS Multitopology internt för IGP och BGP för IPv6. Och vi började testa det här i labb och råkade ut för egentligen den första erfarenheten som vi märkte. Och det var att vi hade distributionsrotrar från en annan tillverkare som heter Redback. Som helt enkelt när de fick mig emot en LSP ISIS Multitopology som de inte förstod då, för de var inte IPv6-kapabla. Så istället för att följa specifikationen och bara ignorera den så valde de att ignorera hela paketet. Så att det gick ett tag och sen så föll de ur topologin. Bara för att, även för IPv4 då. Vilket helt enkelt gjorde att vi kunde inte köra ISIS Multitopology för att då skulle vi tappa konnektiviteten till våra distributionsrotrar. Vilket inte vore så här jättelämpligt. Efter mycket om och med och diskussioner fram och tillbaka med Redback som leverantör så lyckades vi inte få fram en mjukvara som hade buggarna på rätt ställe så att säga, som gjorde att vi kunde köra någonting som är fungerande ISIS Multitopology och allt annat. Så vi valde att gå i produktion med ett annat internt routingprotokoll för IPv6, nämligen OSPF V3. För det körde vi inte på den plattformen överhuvudtaget och så slapp vi det problemet. Och det är det som vi har kört nu fram idag. Tanken vi har är att vi ska byta till och gå tillbaka och köra ISIS Multitopology. Men vi har inte haft tid att göra det än och göra de testerna och fixa till det. Men det är något som kommer att ske här inom närmaste tiden. Det här problemet ska vara fixat i mjukvaran men vi har inte testat det ännu så vi vet inte det till 100%. När det gäller BGP så har vi egentligen två separata BGP-lager. Ett för IPv4 och ett för IPv6 som vi kör i hela nätet. Så att vi kör två stycken, ett IPv4-internet och ett IPv6-internet parallellt kan man säga. Lite hur det ser ut i dagsläget för oss på IPv6 Core. Som jag sa tidigare, vårt backbone-nät och vår peering är fullt utbyggt. Överallt kör vi IPv6 rakt av. Vissa distributionsrotrar eller PE provider edge-rotrar är också fullt utbyggda för IPv6. Vi har en hel del IPv6-kunder. Och även om vi säljer IPv6 för företagstjänster rakt av så är det fortfarande... Det är inte bara att fylla i beställningsblanketten och kryssa för IPv6 och köra, utan internt hanterar vi fortfarande det som en specialbeställning. Men vi kan leverera det överallt, även om vissa uppgraderingar kommer betyda att vi måste byta accessrouter hos kunder och dylikt för att få någonting som stödjer det. Men vi har en hel del kunder som kör IPv6. Mikael som kommer efter mig kommer att prata lite mer om alla möjliga olika accessformer vi har för privatkunder och olika varianter vi har för att lösa de bitarna. Vilka erfarenheter är då som vi drog på att göra det här? Ja, det här med multivänder, det är ju väldigt bra i många fall. Det är extremt trevligt när man ska handla upp utrustning att kunna spela ut tillverkare mot varandra. De tenderar till att sänka priset då. Det tycker vi är ganska roligt. Göra IPv6 i Core, när vi tittar i backspegeln så måste jag nog säga att det var ganska lätt. Det var inte så komplicerat. Visst, det är en jävla massa adresser. Det är, vi behöver ta en funderare på hur vi skulle göra liksom, adressplan och dylikt. Vi behövde fixa till lite stödsystem för att kunna dokumentera alla adresser. Fixa till template, routerkonfiguration och sånt där. Men i generellt sett var det ganska lätt. Ju närmare accessen ut till kund vi kommer, desto mer krångligt är det. För det är väldigt mycket olika specialfunktioner för adresstilldelning, framförallt för säkerhet och de här bitarna som vi har utmaningar att lösa. Både vi som företag och branschen som helhet. Det andra då var ju det här att när vi började prata om det här på riktigt allvar 2005 och säga att det här ska vara skallkrav. Så det var inte helt lätt att få hela företaget att tycka att det här med IPv6 att det var så viktigt 2005. Det var ganska svårt. Och jag kan säga även ganska nyligen så är det lite brottningsmatch titt sånt här med produktchefer och teknisk implementation, kundstöd och sådana bitar och systemintegrationssidan framförallt för att få stöd för det här i alla typer av stödsystem. Det är en väldigt stor jobb för ett företag att göra det här. Det är ett ännu större jobb för en ISP att implementera det här rakt igenom.
En annan erfarenhet som vi fortfarande håller på att snubbla lite på, det är det här med övervakning. I praktiken nu så kör vi ju två nät ovanpå varann. Ett IPv4 och ett IPv6-nät. Och när vi då får fel, kanske inte fel så mycket som fiberavbrott eller utrustningsfel, utan snarare då mjukvarubuggar eller helt enkelt att någon har konfigurerat fel och skrivit fel IPv6-adress eller glömt det så att man bara har IPv6-nåbarhet eller bara IPv4-nåbarhet, så är det inte helt lätt att detektera det här och verkligen larma på sig att nu är den här länken nere för bara IPv6. Och det är något vi håller på och funderar rätt mycket på och försöka få till ett bra flöde på. Men det är en erfarenhet man lär sig hela tiden på att köra det, och det är väl de stora utmaningar som vi har. Det var det som jag tänkte berätta om vårt backbone-nät. Jag kommer att vara kvar här sen om ni har några frågor, och ni får förhoppningsvis en hel del mer svar om detaljer på hur vi har gjort adresshantering och sånt där utav Mikael som kommer här efter mig. Jag tror vi gör så att vi låter Micke köra sin presentation, och är det frågor så tar vi det sen. Ja. Jag heter Mikael Abrahamsson och jag är nätarkitekt på Tele2. Jag tänkte faktiskt inte prata så väldigt mycket Tele2-specifikt, utan jag tänkte prata mer arkitektur och lite mer vad händer på standardsidan. Vad pratar man om där, och egentligen inte heller så mycket om vad finns det stöd för idag, utan vad finns det för möjligheter i protokollet och så vidare. Jag har pratat lite om olika länknätsstorlekar här, och det pågår väldigt mycket diskussioner om vad man ska göra. /64 för slack som nämndes tidigare. 112 för att då ge de sista bitfältet är unikt. /120, 125, 126, 127. Det är olika som föredrar olika. /125 för att då kan man ha mer än två rotar. 126 för att du får bara just två. Och /127 har egentligen inte varit stött tidigare i standarden, men pågår standardiseringsarbete, fungerar oftast. Som jag har sagt tidigare när det här med företagsaccess, nu ska vi se här vad den är, så för företagsaccess så en statisk /48 per sajt eller per anslutning eller per kund, det beror på vad man vill göra. Det finns inte så mycket diskussion om det, utan förutom om man ska ha det per kund eller i ett VPN till exempel, ska vara kontor ha det här eller inte. Och sen då att kunden har en statisk default route mot ISP:n i kundrutan, och sen ligger då det här nätet bakom. Om man då ska ha en redundant företagsaccess, till exempel ha två anslutningar, en router, så har man två ISP-routrar som kör VRP för failover, och en kundrouter här då, som lär sig, som har statisk route mot VRP-adressen. Rätt så mycket som IPv4, som gör som IPv4 då. En redundant företagsaccess med någon typ av routingprotokoll, i detta fallet har jag BGP, kan vara USPF och så vidare. Blir två routingsessioner då mellan ISP-routern och kundrutern. Och här annonserar man default route från ISP:n och kundrutern annonserar /48. Och sen har man /48 här på något vis bakom. Så företagsaccesserna är relativt enkla att realisera, för ofta är det statisk konfiguration och man gör det en gång och sen snurrar det. På privatanvändarsidan så är det ofta lite mer jobb med mer säkerhetsfunktioner. Jag kommer att gå in på det på slutet, men först tänkte jag prata lite olika deployment-modeller. Ett sätt är helt enkelt bara att det som har pratat om tidigare, ISP:na utannonserar en /64 med RA, och här sitter alla kundgrejerna, kunden har en switch. Så är det här till exempel Ethernet-uttaget, kunden har en switch, och sen
sitter alla egentligen anslutna då i den här switchen, och det är slash 64 här. Väldigt enkelt, det är bara att stoppa in och köra alla enheterna och så vidare, men då måste man ha ett platt nät. Man kan inte ha en hierarki. Istället kan man då tänka sig att man har krav på att kunden har en router. Ur den routern så finns det multipla slash 64 som tas ur ett nät som tildelas med DHCP V6 prefix delegation. Prefix delegation här är ett sätt att dela ut ett nät till en kundenhet utan att den egentligen konfigureras i något sätt eller på något annat sätt. Man ska egentligen då alltså kunna, nu är det inte så idag, men att gå ut och köpa en router, stoppa in den och sen kommer det här bara funka. Idag på de jag har testat, D-Link till exempel, så måste man faktiskt, man måste slå igång det här att den ska försöka använda prefix delegation. Och sen idag så finns det bara stöd för en enda slash 64 här bakom, men det är på konsumentrutor. Men det här går absolut, det finns andra plattformar som har stöd för det här redan idag. Och sen lär den sig en default route med RA här åt detta hållet, precis som det gjordes tidigare. I detta fallet så har man inget länknät här egentligen, utan man kör bara link local. Och det finns en poäng som jag kommer att komma tillbaka till sen, i senare slide, om varför man egentligen vill ha enbart link local mellan ISP:n och kunden. Man kan säga det gör att ISP:ns router har ingen IP-adress, inte nåbar i kundens segment som man har delat ut kunden, och tvärtom. Beroende på hur man gör här. 6RD som står för 6 Rapid Deployment, det är en tunnlingsteknik som är där tunnlingsservern i det här fallet inte behöver hålla någon state för, överhuvudtaget för paketen, vilket gör att man i detta fallet här kan ha burkar som klarar multipla TIGIG i kapacitet. Då har man en kundrouter där IPv6-adresserna baseras på utsides IPv4-adressen. Och då får man en, det beror, där kan man göra på lite olika sätt, men till exempel att man får en slash 64 här och sen tunnlas över IPv4 till det här IPv6-reläet till native IPv6-internet. Beroende på hur, i det här fallet så har man IPv4-adressen här som då är 32 bitar, kan man då mappa in i 32, så att man har ett slash 32 IPv6 här uppe, och då blir den här slash 64 är IPv4 32 bitar och IPv6 32 bitar, så man mappar så att säga nät-ID:et plus IPv6-ID:et eller nät-ID:et in i en slash 64-adress. Och det här är ju bara då om man har någonting här borta som inte stöder i accessen, stöder IPv6 till exempel, en DSLAM, eller om man har en provider edge router eller liknande som inte stör det här. Framförallt för slutkunder skulle jag säga, eller privatkunder det här. Det har en del prat om vissa som vill som bygger ny infrastruktur idag. De vill bara ha IPv6 på accessen mellan ISP:n och kunden. Och då tunnlar man IPv4 istället, och eftersom då förmodligen är att man gör det här på grund av att IPv4-adressen tar slut, så ger man folk RFC 1918-adresser här borta som inte är globalt unika, och sen tunnlar man IPv4 hit till sin carrier grade NAT. Och fördelen om man börjar bygga någonting nytt idag och då inte vill ge sig på att köra dual stack här, så kan man lösa det, plus att man då löser att man får bara en enda adressöversättning. Så den här carrier grade NAT-burken här känner till den här adressen, så den här kundrutan här gör inte adressöversättning. Ja, man undviker vissa problem med dubbel adressöversättning på vägen. Det nämndes av 4 natt att man har 2 i ena änden och 2 i andra änden när 2 kunder ska utbyta, köra ett videosamtal eller mitt förvarande. Sen kan man göra en hybrid av det här. Eller, inte en hybrid, men hierarki snarare, jag tror jag återkommer till hybriden. Där man har en grundrouter hemma som får en slash 56 och sen delar den i sin tur till en annan kundrouter som man har hemma. Delar nu till exempel en slash 60
som sen i sin tur har 64 bakom sig. Den kan ha multipla 64. Och man kan även ha direktansluten 64 här. Det gör att med det här 56 som då är 256 stycken nät, så kan man bygga ett hierarkiskt hem med multipla routrar där en av de här till exempel kan vara för att man har sensorer hemma eller någonting. Möjligheterna är väldigt stora. Det är därför jag förespråkar /56 här, för att jag tror att det kommer hålla väldigt länge. Det betyder 256 nät i hemmet. Och ja, jag kan inte riktigt komma på så många nät, men det finns ingen anledning att inte göra det här. För då behöver kunder aldrig höra av sig till oss igen och säga att jag behöver ett större nät eller motsvarande. Alla kunder kan behandlas likadant. Och en hybrid av detta är att man även då har en /64 på länknätet emellan. Man gör prefix delegation från ISP-routern och hit, och sen har man multipla LAN hemma här, men man kan även direkt ansluta. Det här gör ju då att vi behöver egentligen inte bry oss om kunden har en router eller inte. Kunden kan direkt ansluta bara en dator, skippa den här routern, och sen om 2 år när man kommer på att oj, jag behöver ett mer komplicerat nät hemma, jag vill ha multipla säkerhetszoner, jag vill att barnen ska hamna på ett speciellt nät, eller jag har mitt sensornät som jag inte vill att folk ska kunna nå utifrån och så vidare. Så kan man göra det utan att vi behöver lägga oss i egentligen, eller ändra någonting i tjänsten. Jag ska återkomma till säkerheten här. Ett problem här är att vi ISP:n har en IP-adress i kundens nät, vilket gör att potentiellt sett så kan vi inte begränsa trafiken. Man kan tänka sig att vår infrastruktur, som inte folk egentligen behöver prata med direkt, vi kan ha en skyddspolicy för den, och kundernas trafik då som då behöver, bandbredden egentligen ska, paketmängden ska gå, det behövs en annan säkerhetspolicy. Om vi har en IP-adress här och i kundens adressutrymme där kunden stoppar in datorer, så är det väldigt svårt att göra den typen av säkerhetsseparering eller bandbredsbegränsning mot andra internetoperatörer som vi har. Vi kan ha denial of service skydd till exempel, att vår infrastruktur får man bara lov att skicka 100 megabit till exempel. Om vi har IP-adresser i kundens space och tvärtom, så blir det här ett problem. För om kundrotorn, om vi skulle ha den här /64 är del i vår infrastrukturspace, då innebär det att kundrotorns yttre IP-adress här skulle hamna i vår säkerhetszon som ISP, vilket gör att om vi begränsar trafiken dit, så kommer, om kunden originerar från den här enheten, som till exempel kan ju vara en mediaserver eller något sånt som även agerar router, så blir den lidande av det. Så det är därför det finns en fördel med den här tidiga modellen där vi inte har någon IP-adress i kundens, när vår utrustning inte har någon IP-adress i kundens IP-space och tvärtom. Det med IPv6, när man tittar på det, är egentligen inte så svårt att få funka. Det är svårt att få det att funka säkert. Det här upptäcktes en gång till, upptäcktes många gånger. Men i alla fall till exempel när vi började med Ethernet to the Home-nät i början på 2000, bredbandsbolaget och så vidare. Där man då upptäckte att kunderna kunde se varandra, man byggde stora layer 2-domäner. Broadcast mellan kunder gick till varandra, man kunde spoofa, det var låtsas vara routern. Och som jag nämnt tidigare, så kan man göra allt det här i IPv6. Man skickar bara ett router advertisement ifrån en burk och säger hej, jag är router. Och sen litar alla på det, på subnätet. Så med ISP måste man tänka på det här, och i våra IPv4-lösningar så har vi skydd för det här med Spanning Tree Protection, alltså kunderna får inte originera Spanning Tree-paket, de får inte vara DHCP-server. Idag tillåter vi inte IPv6-paket mellan kunder, därför att vi har idag på launchen ingen, vi har inte IPv6 utrullat, vi har inte rätt säkerhetsfunktioner i switcharna, och då är det bättre att bara inte tillåta det alls. Och som nämndes här tidigare, många företag där det helt plötsligt saker och ting mer eller mindre magiskt börjar prata IPv6 med varandra. ITF har gladeligen nu tagit tag i det här.
jag tycker lite sent, men det är bättre sent än aldrig. Och börjat beskriva de här problemen med protokollen och vad man behöver göra för att fixa det. Så det finns en working group som heter SAVI, som där SAVI står för Source Address Validation Improvements, som är det här funktionen som Send Secure Neighbor Discovery, som är även layer 2 switch-funktionalitet som RA Guard, Spanning Tree Guard, alla de här funktionerna som man behöver i ett nät egentligen för att skydda mot olika attacker. Det nämndes duplicate address detection, där man då har att switchen vet var routern sitter i nätet, switchen vet var, om någon har via Slack tagit en adress, så vet switchen att han var först, den datorn var först. Om någon annan kommer att försöka ta den, så tillåter man inte den att göra det. Och egentligen handlar det alltså om att skydda internet från enskilda användare. Ofta så sitter folk hemma och tycker att internet är styggt, men som internetoperatör kanske man snarare måste se att alla sitter på internet och folk ska inte kunna skada varandra. En poäng med Slack är att behöver nödvändigtvis ta sig en adress. Man kan ta sig hur många som man vill. 10 000, inget problem, liksom enligt standarden. Du kan inte ha en maskin som tar alla 2 upp till 64 adresserna eller minus några för infrastrukturen. Och det som ISP är det problematiskt om vi ska hålla state för alla enheter som folk har i hemmet i vår utrustning. Därför att varje enhet tar en slott i forwarding-tabellen. Det är en sak till att kolla lever den här maskinen fortfarande. Vi har Neighbor Discovery, Keep Alive på det. Och så på grund av den här adressmängden så är det här ett problem att hålla state. För om vi säger att vi har en router som ansluter tusentals hem, och i varje hem så finns det en dator som tar sig 1000 IPv6-adresser. Nu har vi helt plötsligt tiotusentals entries att hålla reda på. Sen har vi det här med skanningen som vi pratar om. Utrustningen ska fråga, finns det någon på den här adressen? Finns det någon på den här adressen plus ett? Och för varje paket som kommer när de försöker skanna så ska man hålla reda på, finns det någon på den här adressen? Och det blir också väldigt stora tabeller i utrustningen att hålla reda på. Sen har man säkerhetsproblemen då med, vi vill inte kunna skicka paket till internet med adresser som de inte har eller som vi inte har gett dem. Och allt det här med att man försöker lura andra enheter att man är router, så att de skickar paketen via en så att man kan titta på paketen. En lösning på det här är att varje kund får en egen switchdomän. Så att man aldrig har kunder kan inte skicka layer 2 via layer 2 paket till en annan kund. De har löst väldigt många av de här problemen med rogue RA, den typen av upspoofing, allting sånt som idag man måste skydda för att switcha dem. Varje kund får en egen layer 2 domän, då är det borta. Idag om man tar en Windows Vista eller Windows 7, slår på 64, eller som är påslaget från början, och slår på Internet Connection Sharing. Då kommer den skicka ut RAs på både LAN och WAN-interfacet och säga hej, jag är router, och annonsera ut det här 64-prefixet. Och alla kommer då försöka använda det här, och eventuellt utan att de vet om det. Detta har ju dels att den som har den här maskinen kan titta på all IPv6-trafik som passerar förbi genom till exempel Wireshark. Eller också så kanske inte den IPv6-64-anslutningen fungerar bra överhuvudtaget, vilket gör att helt plötsligt är det en massa folk som använder den anslutningen utan att ha kontroll på det, och den fungerar kanske väldigt dåligt. Och så ringer de kundtjänst och säger min internetuppkoppling fungerar dåligt. Då måste vi också skydda oss mycket. DHCPv6-snooping, samma som i DHCPv4, det vill säga att man installerar filter baserat på vilka adresser som är utdelade. DHCP-servern delar ut en adress och sen får kunden lov att köra den adressen och ingen annan.
För Slack nämnde jag tidigare med first come first serve, det vill säga att man tillåter inte någon att ta en adress via Slack om någon annan redan har tagit den. När det gäller länknätstorlekar, tidigare nämndes det att Neighbor Discovery inte fungerade på andra länknätstorlekar. Det stämmer inte, utan Neighbor Discovery ARP, det fungerar på alla subnätstorlekar. Och när vi pratar om... jag gick ju igen den här tiden. I ett deployment-scenario, till exempel om man har wifi eller motsvarande då, där man har flera olika entiteter, flera olika kunder, det vill säga att det här är en kund, det här är en annan kund, det här är en tredje kund, och skydda dem mot varandra, så finns det möjlighet här då att man kan säga då att den här routern, den ser ut via RA, man har funktioner som bara tillåter RAs på den här porten. Så att om han skickar RA här så bara slänger man det. Då har man löst problemet med att ingen annan kan låtsas vara router. Sen kan man säga då att man inte utannonserar något ONNET-prefix. Det finns en flagga i det här prefixet, finns på den här tråden. Man kan bara skippa och skicka ut det där prefixet överhuvudtaget. Då man bara skickar ut med RA och säger att det finns inget prefix på tråden. Du ska ta en adress via DHCP-V6 och du ska hämta annan information som DNS-server till exempel. Då får man att den här routing-tabellen för den kommer att se ut som så att den har default route hit och den har sin /128 IPv6-adress. Sen har den ingenting annat. Det vill säga att ska han kommunicera med honom så kommer trafiken att gå via routern och dit igen. Det innebär att man kan i den här utrustningen också till och med säga att om det kommer in paket på den här porten så ska de alltid gå ut på den porten. Det vill säga att man kan aldrig skicka layer 2 hit. Och då har man också löst en hel del av problemen. Och en poäng som nämndes här tidigare med de här flaggorna, det är att alltid det här är separerat. Man har ett prefix som är utannonserat. Det finns en flagga som säger om man får lov att använda den här för Slack eller inte. Så man kan annonsera, man kan ha ett prefix som routerna vet, eller som datorerna vet att de kan använda, men de får inte lov att ta adresser själva ur den. Utan de måste, om man sätter M-flaggan där, så måste de ta det via DHCP. Och O, som sagt, som nämndes tidigare, är för other information. Okej, jag tror jag hade en. Och så man kan uppnå väldigt många olika användbara kombinationer med det här beroende på vad man vill göra. Och det ska man också vara medveten om, att om du sätter både M-flaggan, har Slack påslaget på prefixet och inte ändra registry på Windows-maskin, så kommer den att ta sig tre adresser. Den kommer att ta en adress via DHCP-V6, den kommer att ta en adress via Slack och den kommer att göra en för privacy extensions. Man kan tänka sig att någon skriver en applikation som pratar med ett API, så att den applikationen får att datorn tar sig en IPv6-adress till via Slack, som bara den applikationen har tillgång till. Så Slack är väldigt, väldigt flexibelt och man kan koppla adresser till applikationer och du kan ta noll till alla IP-adresser. Och man måste tänka på det, att det är en sak som har ändrat sig här med, som sagt, det är inte bara en eller två eller tre, utan man brukar gärna ha 20 eller 50 eller 100 IPv6-adresser. Jag hade inte så mycket mer jag skulle säga. Nu blev det lite kort här. Det kanske bara inför lunchen. Men jag vill gärna ha diskussion om det här med deployment scenarios och så vidare. Om det är någon som har åsikter. Vi hade en fråga här nere. Så om du slår på managed där och du har... Då måste de plocka adresserna från dig. De får lov att göra det. Eller okej. Okay. Vilken kombination av de andra flaggorna? Ja, om du sätter då flaggan att de måste plocka adresserna från dig. Ja. Det innebär att om de tar den egen ändå, så kommer du slänga bort allting.
om det kommer norrut till dig? Om vi säger som så här, om jag har en säkerhetsfunktion här, om jag skickar ut ett on-link-prefix här och säger att de får lov att ta en Slack-adress. Mm. Och sen har en säkerhetsfunktion här som säger att vi slänger allting som inte är VD och CP. Då kommer ju kundens trafik som kommer från Slack-adressen här, den kommer inte att fungera. Så man måste ha rätt kombination med de här säkerhetsfunktionerna man har valt. Mm. Så att om jag bara tillåter DHCP utdelade adresser och sources härifrån, då måste jag även säga till datorn där då att den bara får lov att ta adresser via DHCP, det vill säga ta bort Slack-flaggan ifrån prefix utannonseringen. En andra fråga. Om man tittar på mobilaccess, ja. Multipla Slack-adresser via LTE, V6. Det glömde jag faktiskt nämna. Jag kollade upp det här efter jag skrev presentationen. Det är faktiskt som så här att man kör Slack på mobiltelefoner och varje får en /64. Och det man gör är att man har en... Man har den här, egentligen så ser det ut som med en /64 här, men telefonen eller den mobila enheten agerar Neighbor Discovery Proxy. Och så finns samma /64 som finns här, det finns även bakom den. Så att om någon här, och sen vad ska man säga, speglar man ut, det man har lärt sig via RA här borta, det speglar man ut här borta. Så att man kan alltså bygga multiple access utan att köra natt även via mobilt. Och i 3GPP version 9 tror jag det är, så finns det även det här med prefix delegation med som jag har valt. Så att man ska kunna bygga motsvarande typ av access via mobilnät. Ja, standarden finns. Funktionaliteten i terminalerna är ju lite begränsad idag. Någon mer? Någonting som jag förhoppningsvis missförstod dig. Du pratade väldigt mycket i dina alternativ här om att olika kunder inte skulle kunna prata med varandra. Om jag har uppfattat det rätt så gör det mig något orolig med tanke på att det var ju faktiskt en av de saker som vi har IPv6 till för att vi ska slippa nattträsket och faktiskt kunna få konnektivitet. Absolut. Även med min granne. Alltså, grejen är här att den här kunden kan inte skicka ett paket över layer 2 direkt till honom, utan han måste skicka paketet via ISP-routern tillbaka igen och detta hållet. Mm. Alltså kunden kan IP-mässigt prata med honom dit. Så de kommer kunna kommunicera, men om han kan inte skicka ett paket via layer 2 direkt dit, utan han måste gå via routern. Men gällde det de andra fallen som du pratade om också? Där du använde just uttrycket att dina kunder inte skulle kunna prata med varandra? Ja, direkt på layer 2. Ja, det gäller på alla fallen. Men på layer 2, det förstår jag. Ja, men IP-mässigt ska de kunna prata med varandra i samtliga fall. Ja. Tanken är absolut att vi inte ska ha någon resursättning och att det ska vara full närbarhet. Sen, en annan fråga som stöts och blöt väldigt mycket, det är ju, ska den här prylen här ha någon brandvägg i sig? När kunden tar och ansluter sin filserver här utan någon lösenord och den då helt plötsligt når från hela internet, är det bra eller dåligt? För kunderna, vi har väldigt många kunder som är vana vid att den här gör adressöversättning och enheter bakom är inte nåbara. Det beror säkert på vem du frågar. Frågar Precis. Du mig så säger du ja, självklart. Precis. Frågar Expressen så säger de oj, vilken Precis. ISP. Så jag tror att eftersom kunderna är vana vid natt här så kommer det finnas en brandvägg i den enheten som default kommer att vara på, som man kommer att tillåta att kunden stänger av eller modifierar. Det är så jag tror att det kommer att funka. Och sen pågår det då arbete med UPnP till exempel, så att en enhet som sitter på det här nätet ska kunna kommunicera till den här firewallen här och säga jag vill kunna bli nåbar på port 5060 till exempel för att köra SIP. Och då tillåter man det på den men inte någon annan trafik. Då är frågan, när den här filservern här borta, när den då har en fildelningstjänst på FTP på port 21
Ska den då berätta för brandvägen att den ska öppna där, då har vi ju inte uppnått någonting egentligen. Så det där är en väldigt bra fråga som nu kommer att stötas och blötas väldigt länge. Ja. I det här fallet, tänker ni då att kundroten tillhandahålls av er? För du säger där att den ska kunna slås av kunden då? Eller inte? Jag vet inte. Alltså, det är inte som så. Nu är inte jag som bestämmer det här. Jag tycker att kunden ska ha frihet att göra, alltså kunna kontrollera det själv. Jag tror inte att vi kommer att få nöjda kunder om vi liksom trycker ner någonting i halsen på dem och bestämmer exakt vad de ska göra. Idag, så vad jag vet, så finns det ju ingenting som att vi kräver att kunden ska köra vår CP. Däremot så tror jag oftast att vi faktiskt skickar med en CP utan extra kostnad. Jag vet inte hur det är så det funkar. Ja. Och det är... Ja. Vi får se vad det blir på det. Jag tror säkert att de som är tekniskt bevandrade kommer om ett annat kunna gå ut och köpa en själv och koppla in den och konfigurera den korrekt, så det kommer funka ändå. Det går inte, alltså vi som ISP kan inte lita på någonting som sitter hos kunden som kunden har fysisk access till. För det är utanför vår kontroll. Man måste ha fysisk kontroll på utrustning för att kunna förlita sig på den. Så, ja. Alla är sugna på lunch eller vi har en kvart kvar här i programmet. Det är nog så att vi har en liten överraskningstalare som vi tänkte kasta in. Ja. Tack mycket för en intressant presentation.